Markoolio akut till sjukhus, opereras omedelbart, jag är rädd. Marco Markoolio Lehtosalo upptäckte en knöl på halsen och åkte in akut till sjukhus. Nu berättar han om nästa steg. Jag är rädd för knölar, säger han i Riks Morgonso. Marco Markoolio Lehtosalo, 49, är nyligen hemkommen från en jaktresa i Arjeplog. Där njöt han bland annat av härligt umgänge, roliga dagar på fjället och framförallt fick han se ett otroligt norrsken. Men nu är han tillbaka i Stockholm och bor sedan en tid tillbaka hemma hos sin mamma Irma Lehtosalo, 69, då han genomgår en stor renovering av sitt hus. Det är katastrof. I förrgår var jag där och då rök vi ihop 4 gånger, sa Marco i Riks Morgonso. Markoolio akut till sjukhus, efter upptäckt knöl. Varje fredagsmorgon gästar Marco den populära radioshowen som leds av Laila Bagge, 51, och Roger Nordin, 47. Men i senaste avsnittet berättar Marco om sin hälsa. Han har upptäckt en knöl på halsen. Efter en studioinspelning med Bäst i test så brände jag direkt till akuten och då sa läkarna att det var tur att jag kom in för det är inte bra att ha en infektion runt huvudet, nära hjärnan, berättar Markoolio i Riks Morgonso. Marco har tidigare varit öppen med att han har högt blodtryck och tar blodtrycksmedicin. Om knölen på halsen skulle ha något med blodtrycket att göra går dock inte att säga, det måste en läkare titta på. Markoolios oro för knölen, jag är rädd. När Marco kom in till akuten gjordes en operation där man tömde knölen. På måndag ska han tillbaka till sjukhuset för återbesök. Då fick jag 4 bedövningssprutor och det gjorde skitont så jag låg och höll i britsen jättehårt för det gjorde så ont. Då sa doktorn, som skulle operera mig, Marco, vart ska du? Du håller i så hårt i britsen, du ska ingenstans, berättar Marco och fortsätter. Men så tömde de den i alla fall. Så jag ska titta på den här på måndag igen, jag är rädd för knölar. Laila Bagge är dock en lugn axel att luta sig emot. Hon är snabb med att försäkra Marco om att det absolut inte behöver vara så farligt som man kanske tror. Ja, men det behöver inte vara något. Många är också ofarliga och det kan vara fettknölar, säger hon.